blå ringarna från GBG MMA. Amin Saman! Han möter från Gladius MMA. Mohamed Nari! Han möter Fernando Oliveres. Ta bort hans andra hand, André. Ta bort hans överhand. Ta bort hans överhand. Ta bort hans överhand. Ta bort hans överhand. Andra hand. Den andra som över. Ta den andra som över istället. Nej, ta bort den andra. Ta bort den andra. Släpp ut den. Släpp han på den. Ja, ja. Så ja, nu är det på rätt väg. Ja, ja. Ja, ja. Han blir trött. Ta bort den andra. Ja, ja. Hur har du så? Högerhanden ska du ha där, ja. Släpper vi ingenting av det? Släpp inte. Släpp ingenting. Ge han ingenting. Ge han inte ens att det är fortfarande match. Fortfarande match. Kom härifrån. Samma sak är det där. Rätt vad han menar. Det är ingenting. Det är ingenting. Rätt vad han ska han göra. Bra, nu är det tungt. Det är inget. Det är inget. Rätta ut kroppen. Det är inget. Han har det inte. Ta överstarmen igen. Överstarmen igen. Överstarmen igen. Överstarmen igen. Bra. Överstarmen. Ta bort överstarmen. Ta bort överstarmen. Där. Ta bort överstarmen. Där ja. Det var bra. Bra Ahmed. Lyfter vi upp bara. Det har gått 2,5 minuter Fernando. Ja, jag bara med. Släpp ingenting. Släpp ingenting. Släpp ingenting Ahmed. Kom här. Det ligger för varje centimeter. Kör vi. Ja, jättebra. Så, nu börjar vi få axlarna i marken. Vänd mot honom. Axlarna i marken, jättebra. Nu krigar vi. Släpper inte det där. Jag drar mycket han vill. Kom igen. Du tål det där. Ja, Sarma kommer börja bli tröttare av det. Börja jobba på nytt. Krigar vi, jobbar vi. Rundar vi gärna med. Stanna inte där. Trycka ut honom. Det är ingen brådskande, förstår du inte? Det är lugnt bara. Det är säkert först. Skjuter du ner. Där ja, rör vi på.
Jobba hela tiden. Kör på. Jobbar vi. Ta ner. Ta honom. Bra där. Bra, Emil. Jobbar vi. Ingen vila nu. Snart i marken att man diskar dem med Gött,